Tjena allihopa och välkomna till en ny video. Idag kör vi faktiskt Minecraft och jag vill bara informera er om varför jag startade denna serien. Det är för att på min förra Let's Play som jag hade, då var det någonting som hände med huset och det förstördes helt. Så att jag kunde inte fortsätta på den världen, men så jag måste skapa en ny. Men jag hoppas det inte gör någonting i alla fall. Jag hoppas ni kommer tycka att det är kul. Så vad ska den heta? Jätterolig värld. Jätterolig värld. Så survival ska det vara. Och här kan vi väl ta det kommer bli bra. Så och vi skapar världen. Så vi får se hur det går. Som ni hör, det kanske är lite bättre ljud än vanligt. Jag har faktiskt en mikrofon, en ny mikrofon som jag har köpt för mina egna pengar. Och jag är jättenöjd med den, jag älskar den mikrofonen verkligen. Det är en så kallad Blue Yeti. En väldigt, väldigt bra mikrofon, eller studiomikrofon. Och jag känner mig väldigt nöjd med den. Jag fick den precis idag, så det är den första, absolut första videon den första videon jag faktiskt spelar in med den mikrofonen. Och jag tycker att kvaliteten är något helt galet bra. Jag är väldigt nöjd. Så ja. Men vi ska samla lite trä och sen ska vi börja bygga på vårt hus. Jag vet inte exakt vilket typ av hus vi ska göra. Vi får se. Jag kommer nog bara bygga så som jag vill att det ska vara. Så att, men det blir bra. Det blir bra. Det tror jag. Så vi tar det här också. Ni får gärna ge videon en like om ni känner att ljudkvaliteten är bra, så att jag vet. Och om ni vill ha mer Minecraft och att, ja, om ni verkligen tycker om den här videon så får ni gärna visa det också. Så ja. Då är frågan. Vi ska ha lite mer trä, tror jag. Det är lika bra att ha. Det är någonting med mina inställningar som gör att jag laggar lite grann. Vart har vi det? Där har vi det. Vi kan sätta den på fast. Åh, den där ska ju vara unlimited. Det är därför bara. Så nu borde mina FPS vara mycket högre. Nej, 10 högre. vänta, jag ska bara kolla mina inställningar här. Om vi sätter det på... Vad är det som... Det kan vara den som drar lite också. Det är inte så konstigt. Har vi något mer? Nej, jag tror att det är det som tar mest på processorn. Ja. Jag är nästan 50 i alla fall, det är bra. Det ser nog inte lagget ut för er, hoppas jag. Så ja. Jag ska ta lite mer trä och det här är ett annat trä, så det är det här jag kommer bygga med, inte det andra. Det andra kommer jag använda för att typ bygga redskap och liksom så här verktyg och så. Redskap, förlåt, jag menar verktyg såklart. Och ja, så vi kan börja genast. Vi gör en workbench. Oj, oj, oj. Så. Vi placerar den där då. Så gör vi några pinnar. Det där borde räcka. Och så gör vi en pickaxe utav trä. Alltid bra att ha. Och jag tänker inte göra något mer, för träverktyg är inte så bra. I alla fall inte pickaxe och svärd och så. Jag tror inte att det är något som är bra faktiskt. Men ja, i alla fall. Om ni är ny på den här kanalen och ni precis kollar på den här videon, så får ni gärna kolla in mina andra videos. Jag har ungefär 230 videos i och med att jag laddar upp den här videon. Så det är bara att checka dem om ni tycker om dem och så. Ni får gärna ge den en like också, den här videon, och ja, prenumerera om ni vill ha mer Minecraft och allting, så att jag vet vad ni gillar och så. Så ja. Jag tycker faktiskt om Minecraft väldigt mycket. Jag tycker att det är ett väldigt roligt spel. Jag har haft det flera år. Alltså det är runt kanske fyra... Nej, mer kan det vara. Fem år kanske. Jag har haft det väldigt länge. Och jag tycker om det. Jag tycker fortfarande om det. Och ja, men det är ett väldigt roligt spel. Det tycker jag faktiskt. Så jag har en zombie. Jag hoppas den inte är utanför. Eller något. Men... Okej, vi ska göra ett svärd då, så att vi kan döda den här zombien. Jag ska se. Alltså jag förmodar att han är där nere.
Vi får göra så där. Jag ska göra alla verktyg, det tror jag nog. För det är väldigt bra att ha alla verktyg från början. Så, vart har vi honom? Han borde vara nere någonstans. Okej, okay, where are you, Mr. Creepy? Creepy zombie. Du ska vara här. Enligt mina koordinater. Jag hör i mina hörlurar att det ligger... Nej! Okej, förlåt om jag skrek där. Jag hoppas inte att mikrofonen tog det där som ett väldigt högt ljud och dåligt... Ja, att det blev så här lite skränigt och så. Jag kommer fixa det i så fall med volymen. Ja, jag blir väldigt lättskrämd för er som inte vet det och är helt nya. Ni kanske bara kollar på den här videon och inte har sett någon annan av mina videos. Och jag är väldigt lättskrämd av mig, så ni får gärna skriva om jag ska ha webcam eller något sånt och visa mitt ansikte medan jag spelar. För att ni ska kunna se mina reaktioner eller något sånt. Så oj, du kom upp ganska fort, mannen. Får gärna dö också, det hade ju varit trevligt för mig. Så. Okej, men vi tar det här. Det kanske inte är så bra, jag har inga facklor än. Just det, jag behöver kol. Jag håller på att glömma det. Jag är inte direkt någon proffs på Minecraft, så jag glömmer en del. Men om det är någon ny uppdatering eller någonting som nyligen har skett, så får ni gärna skriva vad det är. Och hur man gör för att skaffa det och så. Vi går upp, tror jag. Nej, vänta, fan, vi behöver ju kol. Vad tänker jag med? Oh god. Okej, vi kan gå upp hit. Har vi någon kol här? Do you have any coal in this cave? No? Okej. Inte där. Nej. Okej, vi har typ ingen kol i den här grottan. Eller gruvan. Men... ja. Vi får hitta på något bättre, antar jag. Vi går hit bort. Fortfarande ingen kol. Om vi höjer brightness då. Ska vi se. Jag kommer nog eventuellt höja det lite extra för er, för att det kanske inte är så ljust. Så jag kommer höja ljusstyrkan på spelet med redigeringsprogrammet. Men då ska vi ta här då. Vi hittar lite kol, det är väldigt bra. Då tar vi detta. Sådär. Oj, det är ganska mycket kol. Det är typ alltid så. När man väl hittar kol, då är det liksom hur mycket som helst. Men det är faktiskt väldigt kul ibland när det är så himla mycket kol. Det är ju väldigt bra att ha så här i början av spelet. Eller i början av den nystartade världen. Jag har inte bestämt någon namn än för den här serien, så ni får gärna komma med förslag. Så kan jag kanske byta namnet om ni känner att något annat passar bättre. Nu låter det som att någon är nära. Nej? Okej. Okay. Oh shit! Hej! Hej, min undersåtar! Vad i hela friden har ni för party här nere? Det är... Nej. Alltså, du är inte så välkommen här, Mr. Creeper. Jag gillar inte dig riktigt. Du liksom... Så långt ifrån vän man kan komma. Hej då! Oh shit. Okej. Jag har alltid varit rädd för creepers. Kommer de bakifrån, då typ hoppar jag till och skriker. Och där sprängde han upp sina vänner. Ja, det är vackert. Väldigt vackert. Jag tycker nog att vi springer ifrån. Vi får utforska den här grottan senare, eller gruvan senare. Jag är sån som är lite feg av mig. Så vi tar den någon annan gång. Men i alla fall, jag kommer göra en marker. Nej, det kanske inte behövs. Gör så här. Vi sätter lite sten här. Det är bra, och ser vi så. Så där, då signalerar jag så att jag har hittat någonting trevligt där. Så att, men vi springer fram hit och så ska vi kolla vad vi kan bygga vårt lilla hus. Där har vi några hästar, det är alltid mysigt. Här ska vi se. Sitter var en öde ö nästan. Eller? Är det bara jag? Nej, det är nog inte en öde ö, det tror jag inte.
I så fall så är det en ganska stor ö, men nej, jag tror inte att det är det. Ni kanske hör att det typ låter som att jag kommer åt mikrofonen ibland. Det kan jag inte göra för riktigt, för att det är så att det här det som håller upp mikrofonen, eller så här, typ stativet eller vad man nu ska kalla det för, det tar emot lite vibrationer från till exempel när jag trycker ner en tangent på tangentbordet. Så ni får tyvärr leva med det. Jag kan försöka, jag kan ju skaffa ett sånt här riktigt stativ där man hänger mikrofonen. Men jag känner inte att jag vill investera det när jag precis har investerat det här, så att ja, men i alla fall. Vi ska bygga vårt hus här, tror jag. Det blir väldigt bra. Det tror jag. Men det här blir ett bra ställe att bygga på, det tror jag. Solen börjar gå ner, så att det är lika bra att vi börjar bygga. Det verkar bara finnas såna där typer av träd här. Så vi kanske ska börja bygga med det. Kan det bli snyggt kanske? Så här lite annorlunda hus. Alla kör ju med vanligt trä, så jag kanske ska bygga mina annorlunda för att få det lite varierat. Så jag tror nog att jag gör det. Jag bygger nog av det här. Det är inte så snyggt, men det är i alla fall en variation på det vanliga som andra brukar köra med. Så det blir alltså orange. Wow. Det är inte så snyggt, men vi får börja med det. Jag tycker i alla fall inte att det är så snyggt, men jag tror att jag har en liten idé över hur jag kan bygga det här huset. Jag har faktiskt planerat lite också hur jag ska få det här huset att se ut. Jag kommer börja med ett litet hus, för jag känner inte att det är så nödvändigt att göra ett jättestort hus från början. Jag menar, jag kanske flyttar ifrån det här, jag kanske inte trivs på det här stället och så liksom, så att vi får se helt enkelt hur det blir. Nu gör jag fel här, whoops. Jag ska ha fönster också, så att vi gör sådär. Så blir det, va? Nu är problemet att jag inte har några glasgrejer, så att, eller någon sand. Så det kanske är bra om vi skaffar det innan jag börjar göra så här. Men vi får nog vara ute. Oh god, jag har det på pis. Nej, det har jag inte alls. Wow. Okej. Låter jag lite seg. Vi tar det här då. Så som sagt, om ni gillar den här videon så får ni gärna ge den en like, för det visar att ni tycker om den, och det kommer alltså göra att jag gör en till video ganska snart av den här serien. Om det nu visar sig att ni tycker om den, så att ja. Det är bara att skriva om ni vill att jag ska ladda upp mer Minecraft eller vad jag ska spela för spel. Det är bara att skriva, så ska jag försöka skaffa det spelet. Ja, jag har mina metoder. Men i alla fall, vi ska fortsätta ta lite ved här. Lika bra att ha. Väldigt viktigt. Jag tror att ved är det viktigaste i det här spelet faktiskt. Det måste ju vara ved och sten. Det är typ det viktigaste, tror jag. För alla olika grejer man behöver skapa och allt. Jag kom just på att jag inte har någon mat. Och jag har inga djur heller. På denna ön, eller vad det nu är. Det är en sån här mystisk ö eller ställe liksom. Det är helt dött nästan. Det är några hästar liksom, that's it. Men ja, vi klarar oss. Ja, just det, vi fick en potatis. Men den kan vi, jag vet inte hur man gör med den. Jag är inte så proffsig på det här spelet, men vi får se. Sätter den där då. Så måste vi göra en dörr också, det är lika bra. Jag undrar om det blir orange. Nej. Ja, de har gjort dem. Jag håller mig inte till uppdateringarna, för jag spelar så himla många spel, så att jag kan inte uppdateringarna riktigt. Jag kan alla basic stuff liksom, så att that's it egentligen. Men så om det är någon uppdatering som jag har missat som är väldigt stor, så får ni gärna skriva det. Och ja, tar vi det här också. Sätter ut dem där. Hej Mr. Zombie! Hur står det till? Au! Inte bra antagligen. Au, det är dumt. Okej. Nu behöver vi sand. Och mat. Och ett liv. Nej men, oj, de kan vi lägga i.
Okej, kan man äta den här potatisen? Det borde man ju kunna göra, va? Och förlåt för det ljudet, men det är timern och det innebär tyvärr att jag måste avsluta denna videon för att det är... Jag försöker hålla det runt 15 minuter för jag tycker att det är en ganska bra tid. Så i alla fall, men om ni tycker om den här videon får ni gärna visa det genom att ge den en like och prenumerera om ni vill ha mer. Så får ni ha det så bra, så ses vi nästa video och hej då.